Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni hör så är det lite sjukstuga i mitt hem och vi givetvis håller oss inomhus. Men som tur är så kommer ju leveranser till dörren numera. UPS kom precis och plingade på när jag inte trodde det skulle komma några kalendrar idag. Alla verkar komma imorgon, så de närmaste dagarna kan ni förvänta er lite mycket kalendrar. Så här ser den alltså ut. Det här är Paul Valentine's adventskalender. Och då undrar ni, vad fan är det? Det är, om jag har förstått rätt, ett smyckesföretag som har gjort en collab, eller vad man ska säga, med bland annat NAKD. Så i den här kalendern så är det lite blandad skönhet, smycken etc, tror jag. Jag vet inte mer än att den här släpptes i söndags och ni taggade mig som galningar på sociala medier helt enkelt, att ni ville se den. Så jag tror inte att jag har någon reklamlänk och så, men oavsett så lämnar jag en länk här nere om det finns något. Men så här ser den ut, den är jättefin. Den kom så här, jag har precis plockat upp den bara ur den lilla UPS-lådan. Älskar UPS ändå när det bara kommer så där. Men jättefin verkligen, så jag tänker att vi ska öppna den här. Jag räknar med att det i alla fall är någonting från NAKD här i. Kanske smink eller? För jag vet inte riktigt vad NAKD har som får plats i den här. Accessoarer kanske? Jag vet inte, jag såg den i alla fall bara på NAKDs hemsida. Innan vi fortsätter bara så vill jag bara snälla be er om att prenumerera om ni inte redan gör det. Det är det enklaste sättet för er att stötta mig nu när jag håller på att öppna massa adventskalendrar och don. Sedan ber jag er att oavsett om ni handlar den här kalendern eller någon av de andra adventskalendrarna, att använda mina reklamlänkar där det går, så blir jag jätteglad. Nu tycker jag att vi kör igång. Lucka nummer ett, jag älskar att det är små flärpar. Det underlättar ju mitt liv, hörni. Så himla mycket. So many times. Låt oss se hur man öppnar dig. Okej. Först är det någonting då i en liten pouch. Alltså hur gulligt. Det här kan vara det gulligaste jag sett. Oh, det är ett smycke, just det. Jag såg vad det var nu, men vi ska prata om det. Den här går också att beställa då i roséguld, guld eller silver på smyckena då. Jag valde silver för att jag tycker bäst om silversmycken. Även om ni inte ser mig super ofta i smycken, så om jag har smycken på mig så är det i oftast i silver, inte alltid givetvis. Så jag valde silver, så den här varianten finns att köpa då i roséguld och guld. En liten sån här pouch då helt enkelt. Nu ska vi se här. Kanske borde flytta allt jag har framför mig. Vanligtvis är jag mer organiserad, men jag förväntar mig inte att det skulle komma någon kalender så här sent på kvällen. Åh jävlar vad fin. Okej. Först ut är då alltså ett smycke då ifrån det här Paul Valentin, och det är en silverkedja. Jag hoppas att ni ser det något sån här. Det är en tunn silverkedja med små kulor på. Hur fin som helst verkligen. Verkligen hur fin som helst. Det här är ett typ av smycke som jag faktiskt hade haft på mig om jag hade använt mer smycken. Tidigare har jag inte använt så mycket smycken för att jag har jobbat inom vården och sådär. Det har ju liksom inte varit ok, och jag blev ju tvingad att ta på mig den här stackars förlovningsringen när det var någon som ville gifta sig med mig. Jag förstår inte riktigt. Annars har jag typ aldrig några smycken, men jag vill ändå. Jag tycker det är jättefint, och jag tycker den här var jättefin. Den får vi definitivt behålla. Jag kommer säkerligen inte att behålla super mycket utav smyckena, för det är inte min grej. Men en lättare silverkedja så här, definitivt. Jag kommer stoppa tillbaka den här lilla pouchen så att vi inte slarvar bort några smycken under tidens gång. Men jättesöt kedja. Lucka nummer två, den är här. Låt oss se. Oj vad du vinglar. Och i lucka nummer två så är det, oj, ifrån märket Art Deco. Det visste inte jag skulle ha med. Säljs det på NAKD då? Jag vet inte, jag köpte verkligen bara den här kalendern för att ni taggade mig så mycket på Instagram. Men det här är alltså från märket Art Deco, som är ett väldigt stort och populärt märke. En full size mascara i deras Angel Eyes mascara i svart. Jättekul. Om det är en sån här bra mix redan nu, smycken, vi kan hoppas kanske på lite hudvård, lite smink och så, jag har ingen aning. Så jättekul. Åh, älskar det. So far, so good. Den här kalendern var inte jättebillig, jag betalade 1700 för den. Men då var det expressfrakt också då. För att ni skulle få den så fort som möjligt. Jag vet inte hur fort saker kommer sälja slut, så jag vill ju alltid försöka få upp saker så fort som möjligt för er. Lucka nummer tre. Var det nummer tre? Ja. Här står det NAKD. Och här i är det några, det är väl det här delen då som är, det här är deras double pack slim hair clips. Det här är inte min grej alltså. Jag måste bara, förlåt för prasslet, men jag måste visa er.
jag känner mig som 12 år när jag använder såna här klipp. Så det är så jävla inne. De här ser superfina ut. Men jag vet inte riktigt hur man ska använda sånt här. Jag är liksom inte cool nog för att använda så här coola grejer. Kan ni lära mig hur använder jag dem då? Så ska jag lova att använda dem. Men jättefina i alla fall. Det här är absolut en rolig grej tycker jag på adventskalender. Speciellt en sån här adventskalender som tydligen ska vara ganska mixad. Lucka nummer 4, där är nummer 5. Jag ser inte lucka nummer 4. Är den här kanske? Ah, 16 var det. Den var ut och in. Men det kanske är den under. 4, eller? 4, några står det på, alltså 417 bla bla bla. Och några är liksom 6, alltså siffror liksom. Några är 6. Då ska vi se här. Lucka nummer 4 då. Är också någonting ifrån. Oh, den har åkt ut. Vilken tur att jag inte höll på att slänga iväg kartongen. Men det här är alltså, ja det var det som låg i den här lilla sammetsputchen. Där i är det en, jag tar väl ut den ur den här lilla fickan igen. Det är en liten, alltså själva berlock, heter det berlock kanske. Men det är liksom som jag kan sätta antar jag på kedjan. För det ser lite ut som kedjegrejen, det ser ut som en jätteliten spegel. Eller, ja men som en sol liksom, jättesöt. Definitivt minimalistiskt nog i smycken att jag skulle kunna tänka mig att använda det. Jätte, jättefin verkligen. Jag vet inte om Paul Valentin, jag vet inte om man säger så, jag hoppas det. Om det är ett ganska fint märke, om de här är äkta eller så, eller om de bara är... Jag antar att det är bättre kvall än typ glitter, inte för att det är något fel på glitter. Men jag till exempel har massa hål i öronen, men sedan några år tillbaka, kanske 10, då hade jag haft mina hål i öronen typ 7, 8, 9 år. Men sista, säg typ den tiden, så kan jag inte ha någonting i öronen som inte är tväräkta, typ guld eller så. Så jag har aldrig någonting i dem. Det är tråkigt. Men nummer 5 i alla fall går vi vidare till. Så jag hoppas att om det kommer örhängen, vilket jag antar att det gör, att det kommer vara äkta. Oh, nu har vi någonting helt annat. I den här, här är det beauty någonting. Det är banana beauty, beauty banana. Prime me baby one more time. Plumping lip primer. Är märket beauty banana or banana beauty or banana beauty verkar det vara. Det verkar vara ett tyskt märke, aldrig hört talas om. Och det kommer då i en liten sån här tub som är plumpande. Plumping lip primer. Creamy lip primer with plumping effect. Jag kan inte direkt testa ingenting sånt. Jag använder väldigt, väldigt lite, vad heter det? Väldigt lite plumpande effekt på grejer. För att jag har eksem och lite problem med det där. Men... jag kan ha en del plumpande grejer, typ idag har jag Buxoms lip plumper. De gör inte ont på mina eksem överhuvudtaget, så kanske att jag vågar testa det. Det var ju ett helt nytt märke för mig i alla fall. Lucka nummer 6, den är tung. Oj. Också ifrån Art Deco så har vi fått en magnetic palette. How do I open you? Woo! Okej. Vilken tur att jag håller den. Nej men. Från Art Deco då, det är en magnetisk palett. Då antar jag att vi kommer få själva... Då antar jag att vi kommer få själva skuggorna sen då kanske. De var ganska niftig så här. Men jag tycker inte om att få... Det här blir som en fyllningsprodukt. Släng ner här i samma snåljopar. Men så att vi får ju ta den där sen då. Jag stoppar den åt kanten så länge. 5 var det i alla fall. Eller var det nummer 6 kanske? Det var nog nummer 6 va? För här är nummer 7. Där är någonting mer från NAKD. Här är också små hår, double pack squared hair clips. Och återigen, jag är liksom inte cool för det här nog. Är det? 100% stil i alla fall. Skitsnygga. Jag kan se det här överallt på Instagram och så, men jag är liksom inte cool nog. Fast jag föredrog nog ändå de andra tror jag. Det hände lite mer där. I don't know. Kan ni komma på någonting bra som jag skulle, alltså passar jag sådana här? Hur ska jag använda dem? Kan ni berätta för mig? I kommentarsfältet, snälla, hur ska jag använda dem? Berätta det för mig. Nu har jag redan tappat bort vilket nummer det var. 17, nej. Det måste ha varit nummer 7 då. Var inte det? Ja. Nummer 8. Där är det någonting mer ifrån Paul Valentine. Nu måste jag titta igenom allt. Det ligger en sån här liten, ja men du vet, en silikapåse i den. Men i luckan nummer, i varje sån här.
Är det här en fake? Jag tror inte jag plockar upp den här om ni ser. Jag vet inte vad ni ser alltså. Ni får väl zooma som fan. Ni får titta på tvn så ni ser någonting. Jag tror att det här är en fake septum. Eller fake näsring liksom. Det är ju väldigt inne och har varit. Jag tror inte jag skulle kunna ha en sån i. Jag tror jag skulle bli tokig alltså. Tokig! I lucka nummer 9. Det är en stor en. Men inte en tung en. Där kom silikapåsen och ingenting annat. Den var tom. Det här händer ibland. Senast hände det i förra året. Jag tror inte det har hänt någon gång i år än. Sephora Favorites förra året bland annat hade en tom kartong. Det löste sig jättefint. Men den här är tom. Jag vet inte vad som ska vara där i eftersom inte jag tittat på några spoilers innan. 9 i alla fall. Får jag komma ihåg så får jag skicka iväg ett mail sen. Vi tar lucka nummer 10. Och i lucka nummer 10 så är det en scarf kanske. Ifrån, det är en Leoprint Hair Scarf. Det här antar jag också kanske är ifrån NAKD. Jag vet inte. Oh, låt oss se. Ja, det var det, NAKD. Men den här ser jättefin ut. Den här däremot skulle jag kunna tänka mig att använda. Typ för att knyta bak eller sätta typ runt bannen och så. 100% would use. Sånt här gillar jag. Jag är lite dålig på att köpa det själv bara för att jag är så himla dålig på att styla saker. Jag har ju ingen stil överhuvudtaget, men den här var jättefin. Verkligen jättefin. Den kommer jag definitivt att behålla. Jag tror inte att jag äger någonting från NAKD. NAKD är ju inte mitt favoritmärke eftersom de inte har någonting på hela sin sida som jag skulle kunna ha i klädväg. För att jag är för tjock och därför inte NAKD vanligtvis ett märke som jag skulle kunna stötta. Men nu har jag ändå köpt kalendern och den här är jättefin. Så absolut, nu har jag glömt igen. Bli nu inte arga, det var ju nummer 9, då måste det här varit nummer 10. Då ska vi ha nummer 11 nu. 11. Eleven. Åh nej vad gullig. Det här är till Art Deco grejen då. Det här är en Pearly Golden Peach nummer 38 ifrån Art Deco. Och det är som en liten ögonskugga. Och den antar jag då ska sitta här i. Ja, det skulle den. Så man kan, okej, man får ta av locket om den ska sitta här i. Men det vill inte jag göra än. Förrän vi har visat ihop. Det är mycket nu. Jättefin ljusguld, verkligen. Kanske inte den mest exciting ögonskuggan, men jag tror att den skulle vara omtyckt. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så har vi någon mer från Banana Beauty. Och där är Peel Me. Oj då, okej. Okay. Jag kanske inte skulle ha gjort så, men nu gjorde jag så. Det här är ett... Det här var alltså, kartongen var alltså... High Shine Lip Gloss with Volume Effect. Och det här är en jättefin färg som heter Wine Knot. Jättefin verkligen. Superfin färg, stor wand. Luktar fantastiskt. I like it, älskar lip gloss. Gloss is the best. Nummer 13. Där har vi någonting mer från Paul Valentine. Let us see. En till. Den här var jättesöt. Ni kommer inte se ett skit. Det här är en liten berlock till. Till det där halsbandet. Och det är en liten söt kristall. Eller en, alltså ni vet, som är lite rund. Som man då kan sätta i halsbandet antar jag. Jättefint. Jag ber om ursäkt att ni inte kan se sådana här. Men jag kan inte zooma in er mer. När jag spelar in i adventskalendrar. Det blir för olika ljus. För att ni sitter så pass långt bort nu för att kalendern ska synas. Och jag kan inte ändra det. Men det här är som en jätteliten diamant. Som man kan sätta som en berlock då. Jättesött verkligen. 15. Det är lite mer, mer Art Deco är det den här. Det är en blusher och det här är en blusher i färgen 33A Little Romance. Supersött rouge, det här tror jag, det är väldigt likt det rouge jag har på mig idag. Väldigt multifunktionellt rouge skulle jag säga. Den där tror jag att många skulle tycka om. Jag antar att den här återigen går i lilla kompakten sen. I like it. I really like it actually. 14.
14. Oj. Det här är återigen, det här är från en kod, deras wide hair clip. Och det här kanske jag förstår hur man ska använda, men jag vet inte om jag tycker att det passar mig så mycket. Det här är alltså ett ganska vitt hårklipp som man kan sätta upp håret så med. Jag vet inte om jag förstår. Kanske på en hästsvans. För den måste ju vara, för den är så stor. Jag måste gå en hår- och stylistkurs. Så om någon vill lära mig någonting, låt mig. Men den här var jättegullig. Jag är jätteglad att det är lite hårstylingsgrejer från NAKD. För att det är ju en väldigt, väldigt rolig grej, tycker jag. För jag har inte sett det i så många kalendrar. Nu förstår jag att det här inte riktigt är en skönhetskalender. För att det är bara lite skönhet. Men väldigt trevlig, alltså, ska man säga då, multikalender eller man ska säga, om man vill ha mycket utav olika saker. Här sitter för övrigt en lapp, ser jag nu. Jag vill bara inte att det här skulle vara en spoiler. Här i luckan här, jag vet inte om ni ser, där det står Paul Valentine. This advent calendar and the product contain bla bla bla, det bara står att man inte får lämna tillbaka dem. Oh, här står det, tror jag, spoilers på vad det är. Oj, oj, det gör det, jag ska inte titta. Men där ser ni märkena som är i kalendern. Okej, jag trodde bara att det var Paul Valentine och NAKD när jag beställde det här då. Men det är alltså från No Cosmetics, Banana Beauty, Art Deco, NAKD och så givetvis då Paul Valentine. Jag vill inte läsa mer för jag är rädd att jag ska spoila. Men då vet vi det. Där satt en liten, den här lilla fickan här. Nu vet inte alls vad jag var på, för jag var på en av mina tantrums där borta då. Men 16 kanske. Låt oss se. I lucka nummer 16 så är det någonting mer ifrån Paul Valentine. Älskar de här små skydds. Åh, oh, vilka söta. Oj, oj, oj. Det är små studs till öronen. Och på studsen då så är det, jag vet inte hur jag ska kunna visa dem här utan att helt förstöra allting. Men jag kan försöka lite stund medan jag pratar. Det är som små, små silverstuds då i det här fallet, eftersom jag valde silvervarianten. Som har tre stycken små pluttar i, som ett ekollon liksom. Jättegulliga, precis min typ av örhänge. Om mina öron fixar de här så kan det här bli nya favoriter. Älskar att det blev ett par örhängen. Jag gissade att det skulle komma. Och jag är mycket nöjd över det. 23, 17 ska vi till. Undrar vad det var i den som vi saknade. Här i alla fall i 17, eller var det 17? Ja, så är det en No Makeup Eye Cream Awake Today. Och det här står på tyska, oj. Här står en informationsgrej som man kunde dra upp. Det här är i alla fall en Your Wake Up Call for Tired Eyes. Hjälper till med mot mörka, mörka cirklar och små rynkor. Jättesöt förpackning. Snyggt. Full size också. Jag undrar vad det var i den luckan som vi inte fick. Det var ju ganska stor, så det kanske borde ha varit någon sminkprodukt eller så. Spännande. Jättekul med en ögonkräm. Jag älskar ögonkrämer. 18. Jag älskar allt, ni vet, du känner ju mig. Nej, vad tråkigt. I lucka nummer 18 så är det ett nagellack och det är deras Art Couture, eller det är Art Deco då. Deras Art Couture i 610. Jag ska bara torka av lite sån där ludd. Jättefin färg, inte en färg som jag kanske hade valt, men jättefin färg. Tror kanske lagom till kalendrar som är ganska, alltså ska vara omfattande på många olika sätt liksom. Så absolut roligt, inte min favorit typ av lucka. 19 is big. That's how I like them. Från NAKD så har vi fått ett tvåpack scrunchies. Nu ska vi se här, nu plastrar det igen. Det är ett tvåpack scrunchies i ett jättefint tyg som ser lite ut så här. Det är ett ganska tunt, inte silke kanske, men ja, något väldigt tunt tyg, både i vitt och svart. Absolut älskar, kommer definitivt att behålla. Jag älskar, jag behöver inte lägga in den plastren igen. Jag älskar ju scrunchies. I love them. 2020. Där har vi också ifrån Banana Beauty. Och då tar vi Peel Me. Plupp. Där har vi, nu ska vi se här. Banana Beauty, deras liquid lipstick antar jag kanske. Liquid lipstick, long lasting liquid lipstick i färgen Croco Loco. En lite mörkare brun eller en jättefin, perfekt höstfärg. Också en färg som jag tror att väldigt många skulle tycka om. Jag kan tänka mig också att det här, oj då, nu håller jag på att riva mascara. Det här lipglosset skulle gå jättefint över det här om man vill ha lite glans.
Roligt! I like it! Sedan är det också någonting från Paul Valentine. Nu ska vi se. Jag tror också att det här är någon typ av, den här kan nog vara en kaff kanske, det kliar på min rygg om ni undrar. Det här kan nog vara en kaff kanske till örat eller så. Det ser ut som någon typ av fake piercing i alla fall. Jag vet inte om jag tycker att det är så kul, jag kanske hade hellre velat ha ett. Men det är, det är en jättefin liten kaff, jag kan tänka mig att den ska sitta. Nu har jag en piercing här, jag ska se om jag kan få på den bara. Alltså jag kan tänka mig att det är något sånt här, nej fan. Eller fake, i näsan på något sätt. Men jättesöt liten grej. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om sånt där som inte är så smyckig. Men den är väldigt, väldigt fin. Det ser ut att vara, det känns som att det är bra kvalitet och inte så plastigt heller liksom. 22. I 22 så är det Female Print Hairband. De här tror jag inte att jag kommer tillbaka om. Jag har testat såna här förut och det är säkert jag som är korkad i F. Ska vi se här, tyget ser fint ut. Ja, nej, de här gillar inte jag. Det här är som ett, man kan liksom sätta i håret så här. Inte min grej, dock jättefint tyg. Också från NAKD då. Men nej, nej, det här var inte min grej. Inte min färg. Jag gillar mycket mer då i så fall det här. Om jag får välja. Så den kommer jag nog inte ha kvar, men någon av er kanske skulle älska att få den. Sedan har vi nummer 23. Och där i har jag något litet, vilket jävla, vilken besvikelse framåt slutet. Det här är från No Makeup, deras Hydrating Mask. Är det för ansiktet, för håret, vem vet? Jo, det är ett ansiktsmask. Oh. I ett enpack kunde vi i alla fall inte ha fått en liten flaska. Spelar ingen roll att det är 15 ml här, jag kan ju inte använda, jag kan ju inte sila den här liksom. Låt oss hoppas att lucka nummer 24 är lite roligare hörni. För i lucka nummer 24 så är det en liten Paul Valentine igen. Då kan vi hoppas att det är ett matchande armband då kanske. Nej. Åh, det här är som en liten liten kristall som du kan ha på halsbandet också, som en sån här liten, vad heter det? Ja, men ni vet vad jag sa för ord förut. Jag kan ju inte. Gud, jag har tappat bort det helt. Ni får ta mig sjukdom. Men det är som en liten kristall som du kan hänga på halsbandet. Jättesött faktiskt, något som jag skulle kunna tänka mig att använda lite antiklimatiskt bara. Det finns ju så mycket annat roligt som man hade kunnat få i den här luckan eller. Men medan jag plockar in den här så kan jag prata lite om den här kalendern. Först och främst så får ni ju en sammanfattning i bild givetvis. Någon gång här nu när jag pratar. om vad som är i den här kalendern. Det här är verkligen en rolig blandning. Det är håraccessoarer, det är smink, det är smycken etc. Lite antiklimaktiskt, jag vet ju inte vad som saknades en utav luckorna. Kanske var det något jätteroligt. Överlag en rolig och trevlig kalender. Lite udda med Art Deco paletten. Lite same same i smyckena, men överlag en väldigt väldigt trevlig kalender. Så jag har absolut ingenting negativt att säga, men det är ganska mycket pengar. Men om du gillar den här typen av produkter så är jag övertygad om att du kommer tycka om den här typ av kalender. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera som sagt om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. För nu är jag skittrött och skitsjuk och ska gå och lägga mig. Ha det bra!